Jag heter alltså Hans-Erik Lorin och driver ett bolag som heter Nolo Lantbruk, och det har vi haft sedan 91. Och jag har haft det förut ihop med en annan kompanjon, och nu så är min son med sedan 1 januari 14 och han heter Lars Lorin. Vi driver idag 700 hektar och vi är inriktade på bara växtodling idag. Och vi är nu på gården Rensta gård här, och den består av 385 hektar, och sen har vi 2 gårdar lite längre bort. Höstvete är den stora grödan som vi har. Vi har ju mellanlera och styvlera här, och det är bra vetejordar. Och vi har väl idag cirka, av 700 hektar som vi odlar har vi nog närmare 400 hektar höstvete. Det var ju besvärligt att så hos oss i höstas, och det var det ju i hela Sverige. Och vi har en del vete som såddes i rätt tid och vi har en del vete som har såtts väldigt sent. Så vad vi kan hoppas på inför hösten är ju att vi får ett lika bra vår som vi hade förra året. För då hade vi en kall vår som var utdragen och det var aldrig så varmt och det var idealiskt för grödorna. Vi har varit bortskämda med några år och få väldigt bra bestånd och höga skördar. Men det växlar ju fram och tillbaka, det vet jag som har varit med så länge, och det kan bli ett sånt där år då vetet inte ger mer än 6-7 ton. Det vet vi inte. Det som är problemet med höstvetet nu när det kommer fram under snön, det är ju det att det har väldigt dålig bestockning. Och får vi då ingen bestockningsfas här nu så blir det besvärligt. Det vi kan göra nu det är att gynna den med lite tidigt kväve och kanske någon stråförkortning som gynnar bestockningen. Så det som händer nu framöver i april är ju en viktig tid. Helst ska både april och maj vara kall. Fyller bondens lada all.